Hej! Hej och välkommen till DDS Garage. Idag har jag fått in två stycken vinterdäck med extra långa dubb som vi ska kränga av och kränga på ett par andra fälgar. Och sen ska vi väl ut och provköra och se om det håller i. Så att, men jag tyckte vi kör igång då. Kom igen! Ja, och så här ser fälgen ut som vinterdäcken ska på. Och så här ser vinterdäcken ut. Lite mer dubb än vanligt. Ska bli intressant. Och som sagt, den här däcken är det slang i. Så vi lär försöka att spara slangen. Det gäller om man inte tappar in ventilen i däcket. Då lär man börja om. Ja, eftersom den inre slangarna har en dålig ventil, då får vi köra den här fälgen
utan slang. Och kör i vanlig ventil. Ja, det gick ju bra mycket smidigare än vad jag trodde. Som sagt, nu sitter de där. Ja. Det kommer nog att hålla i lite. Thank you.
Ja, då vill jag tacka för mig och hoppas på att ni har en fortsatt trevlig dag. Då blir det hej då!